Pig. Whip. Pig. Whip. Yes, that no one ever seen Pokémon. Ja, hej och välkomna till ett nytt avsnitt här på Fig Whip. Nu hör man att, du hos din mamma igen, för du ekar det. Ja, nu ekar det. Faktiskt. Det är såhär, echo, echo, echo. Det är sån där låten. Echo, echo, echo. Är inte det typ Queen? Nej. Jag vet faktiskt inte. Du, det är väldigt mycket monster någonstans. Jajamän! Inne i hörlet. Inne i hörlet? Vilket hör du då? Nej. Nej fan. Nu är din mamma också, ja. Vart... De måste ha fastnat här någonstans. Igen. Ja, du... Wow, där är du. Akta nu, för de har fastnat här. Jajamän, här har de fastnat. Varför fastnar de här? Jag gillar inte när de fastnar här. Ja, du har pillat klart med... Mobfarmen. Ja. Och den är här inne då, i söder, står zombiespånar och så har du täppt igen. Och du med din osynliga äckel. Just det, ja. Äckel. Potta, kom här. Ja. Vi pratade om det i förra avsnittet. Ja, det gjorde vi. Att vi skulle göra en zombiespånar i mellan avsnitten. Yes. Bara för att få lite tools och skit. Eller rättare sagt armor och grejer. Mm. Så den är där, om du går in i hålet där. Här är hålet. Ja. Här kommer de landa. Ja, och då droppar de liksom lite av varje. Ja. Där droppar den. Nu dog han. Okej. Det var inte mer. Jo, det var för att jag råkade slå. Jag slog ju de här precis och då fick de lite liv. Ja. Kolla! Jag snor lite armor då här då. Ja, det kan jag. Ta sånt som är enchantat. Ja, jo. Så tar du sånt som inte är enchantat. Ja, men det är bra. Do it. Ja, men det var do det. It! Det var det som fanns. Varför tar du inte guld armor? För att det håller nästan inte. Du, sen kommer det komma... Sen ska vi försöka... Du vet hur den... Där ja, döda lite. Döda den lite. Hoppa, döda den. Hoppa då. Hoppa då. Hoppa Gangnam Style. Oj, nu jävlar. Nu drog jag ner en... Okej. Okay. Så lägger det till. Ja då. Så nu kan vi få XP. Mm, mycket trevligt. Ja, jag har 34 levlar. Oj, du har levlat lite. Ja, jag har bara tagit... Du såg det armor som låg här i. Det är bara det jag har fått liksom, för att jag har stått där. Så att, men ja, absolut. Aha. Det hjälper ju. Sen har jag börjat pilla lite med... Eftersom vi ska till... Skal? Ska till det en till slut, så måste vi ha en jäkla massa pilar. Oja. Så vi måste ju nästan på något sätt göra någon lik... Ja. Var fan tog den vägen? Den är här nere tror jag. Ja, just det. Vi måste göra någon liknande variant med skelettisarna. Men det är en helt annan historia. Ja. Vad var det mer jag gjorde? Jag sprang runt här. Ja, det är oklart. Ska vi kolla hur vi ligger till med inte levlarna. Achievementsarna. Ja. Ska vi se. Vad jobbigt att ha sköld på sig. Varför har du sköld på det? Jag vet inte. Det är jättejobbigt. Skål, varsågod. Jag använder nästan aldrig vänsterhanden. Nej, jag ibland har jag fackles där. Mm. Men det är bara när jag sitter på den. Ska vi se här. Ska vi se. Wheat, sugar, milk and eggs. Vi behöver kossor för att få mjölk. Vi har ju kossor. Nej, men de får man ingen mjölk. Ja, just det. De får man mjölk. Det är socker vi behöver, köra Bosse. Just det, vi behöver chocker. Du kan vara chocker. Sen behöver vi ta en sniper-duel med ett skelett som är 50... Ska vi gå upp och kolla ifall det natt? Det kan vi göra. Kom här, figgidig! Ja, jag skulle bara kolla ett litet tål här. Inte kolla när det är mörkt i hopp. Okej. Jag säger att du inte ska hålla på och kolla. Säg att du inte ska hålla på och kolla i hålet. Nu skyndar vi oss upp ifall det är natt. Ja, och så tänkte... Skynda upp! Jag skyndar upp! Nice. <Tack. laughs> Vi måste döda skelett. Nej, det är... Jag tror det blir natt snart. Och det är ganska fett. Vi måste förbereda oss. Har vi pilar då? Nej, men lägg oss käft nu. Nu måste vi föra oss. Du börja. Jag vet. Har du en pilbåge? Nej, det ska ligga i kistan där uppe. Jävlar. Har du pilar? Ja. Ja, bra. Om du har pilbåge? Ja, den ligger där uppe som sagt. Det gör den. Det är faktiskt. Gud, vad skit vi har. Ja, här är en ny pilbåge. Så. Och sen här är en ny arrows. En ny arrows. Vi måste skynda oss upp och... Nej, vad fan, det är inte natt. Det är inte natt, nej. Okej.
Här har du byggt en trappa också. Men det är på väg, solen är på väg ner, tror jag. Ja, men då kommer den ju fram alldeles strax. Jajamän. Oj, vad du har pillat här, du. Ja, jag gjorde om här. Du har gjort ett hus. Ja, jag vet inte varför jag gjorde ett hus, eller trott. Men det var för att det varför inte, liksom. Eller? Det ser jättestrukturerat och fint ut. Ja, men det såg så förbannat ostrukturerat ut i förra avsnittet. Det var det, om det, det var. Det var kaos här uppe, och så var det någon dålig farm någonstans. Och så var det, nej, det var vidervärdigt, var det. Ja, det var det faktiskt. Vidervärdigt. Åh nej, nu hoppade jag ner. Det var en klassisk Vigwip-byggnation. Ja, det var hemskt. Så jag bara drog upp lite... Så att det blev lite struktur på det. Satte grisarna bredvid kossorna och kossorna bredvid huset. Och så satte jag de här jäklarna i en sån här. Så nu processerar de med sån här ägg. Mm, mycket bra. Så nu är det bara att ta ett långt stort hål och stoppa ner alla äggen i. Så kanske man får lite kycklingar. Det gillar du. Det skulle du faktiskt kunna göra nu. Ja, jag bara skulle kunna ta och skörda lite för att jag är hungrig. Nej, det är du inte. Nähä. Jo, det är du. Det är alltså upp dit du ska gå sen. Jaha, du tänker att jag ska stå där, ja. Upp i tornet där uppe. Ja. Och skjuta skelett. Och jag följer med. För att, så men fick jag vi... alla pilar? Nej, häften. Så skjuter vi samtidigt, så går det dubbelt så snabbt. Ja då. Lika, så är det större chans att få han. För att han är ju bara uppe i några sekunder. Exakt. Han är väl uppe någon så minut. Så vi måste max. Skjuta. Vad sa du? Han är uppe i en eller två minuter max. Ja, max. Eftersom det var ju during dusk. Du ska. So we gotta be prepared. Nej, men sluta nu. Lilla kyckling. Där hade jag ju mått. Lilla kyckling. Lilla gullefjun. Och alla hönsen sa kaka. Koko. Koko, du är koko. Du är koko. Koko, koko, roko. Koko, loko. Du har en gammal nisse här som står och kaxar sig. Hej, lilla kyckling. Tryck ner han. Tryck han i hållet. Jag trycker på. Så. Så. Jag bara stoppar ner den där så att vi kan få lite döda lite kycklingar sen. När de har vuxit upp. Få lite grillad mat. Borde vi inte göra något som man inte random hoppar på den här? Typ stängsel eller något sånt. Jo, men man lever sig förhoppningsvis. Förhoppningsvis. Du, vart är... Ja. Vart är... Där, nu kollar du! Kolla nu! Nu blir det natt snart, Figgen. Kolla där nere. Där är solen. Solen går ner nu. Där är solen, ja. Ja, spring upp och hoppa. Upp och hoppa, sockerdricka. Va? Nej, ingen aning. Nej. Pokémon. Och så ställer dig, så skiftar du ut liksom, så att du står på utsidan av... Ja. Ja. You know what I mean, right? Yes, box. Right, son. Där är du. Jag kommer upp nu också. Står du utskiftad? Ja då. Broder, broder, broder. Och när han väl kommer upp så... Det här känns väldigt hotfullt. Nej, men stå längst ut på kanten istället. Vart är det där än? Säg till... Din jävla sköld är i vägen, alltså. Jag ser inte ett skit. Vänta. Nu är han uppe! Han är uppe! Han är uppe! Chilla, base. Fick han! Träffa han en gång! Träffa han en gång till! Tratthål. Träffa han en gång till! Jag fick bra han! Bra där! Snyggt! Åh! Oh! Fy fan, vad vi är bra. Jajamän, ja, så är det faktiskt. Den här gången var det faktiskt du. Det är inte ofta jag säger så, men den här gången var det du som var bra. Det bara pirrar till i kroppen här. Mm, skönt för det. Nu fick vi alltså ett halvt block, ja. Just det. Hjälper det någonstans egentligen? Ja, det gör det faktiskt. Här nere någonstans, tror jag. För det första så är vi ett halvt block närmare de här, så vi kan snart sätta in guld och emeraldgrejerna. Yes. Frågan är hur nära vi är lapis och sånt där nere längst ner nu. Det är en bra fråga faktiskt. Men kanske borde egentligen arbeta oss lite mer ner och se om vi kan hitta mer items. Under diamanterna där? Exakt. Där har vi faktiskt inte varit. Vi har inte varit på botten än, så att folk kan säga så. Nej. Nej. Precis. Men här nere ska det vara en kista till någonstans. Den vill avan, eller? Ja. Men den hade ju ett block i vägen. Jo, men om vi har kommit så pass långt innan så vi kan knäcka det blocket nu. Jag tror inte det. Det tror du inte, nej. Nej, jag tror faktiskt inte så här. Where is that block? Where is that block? Där is that block. Nej, vidrigt. Mm. Det är vidrigt. Ja, men jag sa ju det där, Whippet. Jag har inte sagt att du inte har sagt det. Fan också. Försöka hacka. Finns det någon... Hacka Kabuto. Finns det någon annan... Jag går faktiskt längst ner. Jag skulle kunna gå... Okej. Ja, men gå neråt, du. Ja.
Dags att gå neråt in the dungeon. In the dungeon. Så ska jag kolla lite på achievement-listan här. Vad är du för någonting då? Här var jag. Jag är en anka. Jag hittar kista. Men birch sapling. Birchy. Ska vi läsa lite här, ser du? Jajamän. Flytta på dig. Då ska jag ta den här kistan. Dag 68. Mina rationer. Vad heter det? Heter det rationer? Ja, rationer heter det. Ja, är nu slut. Och mitt flint och stil är nästan trasiga. Nu behöver jag röra på mig för att hålla mig varm. Det behöver du, ja. Inte en enda ledtråd där, du. Nu behöver jag röra på mig för att hålla mig varm. Mm-hmm. Vad kan det vara för någonting? Keep on moving. Här, jag förstår inte varför jag har två zombiespawners, men okej. Okay. Det är oklart. Den har ju lagt till det där hoppet igen. Varför ja, gör då den går det in på det är för att du har ändrat version. Ja, lite så är det faktiskt. Du, varför är det ett långt hål ner här? Just det, det är Waltet där nere va? Svar ja. Är det vid Walten så var det väl också en... Alltså, den här trappan måste jag ju fixa sig med. Jajamän, här är sista till! Akta dig nu, är bakom dig. Står det creepy deep. Creepy deep! Have to kill this mother trucker. Massa clay. Det är det, ja. Jungle sapling! Yes! Kan jag vet inte vad vi ska ha det till, men... Det kan inte växa naturligt när cocoa beans... Det har du rätt i. Coco men det beans. Måste vara djungel... Biom. Är du säker? Jag tror nästan det. Du är inte säker alltså? Nej, jag är inte säker någonstans. Nej, det är faktiskt inte. Det hörde jag att inte du var. Ja, det är tydligt. Men vi kan ju hoppas på att det faktiskt kan växa ur... Ändå. Vi chansar. Och så får vi 5 miljarder kommentarer som säger att ni är fel. Nej, men vi kan springa upp och chansa med en gång så kan vi ta det innan kommentarerna kommer. Ja. Vänta med kommentarerna! Du, det är ett skelett där. Säger du? Hjälper dig. Så. Tryckte in han i ansiktet på. Jajamän. Det gjorde jag faktiskt. Ja, hur låter det? Ja, jag går ner till voltet och teleporterar upp då helt enkelt. Gör det. Jävla as du är som kommer att minna på det. Men då sätter jag väl bara ut djungelsäpplingen och sen... Bonmila fanskapet. Ja då. Där hade jag bon. Yay, så okej. Okay. Nu får den stå här. Men jag tror den måste nästan... Fuck. Alltså, vad heter det? Ska vi hugga ner den? Nej, låt den stå. Alltså det kommer inte magically appear några... Nej, men den kan väl lika gärna stå här. Det gör väl ingen illa. Nej, men om vi får säpling så kan vi sätta ut mer. Jo, det är sant. Före så att vi faktiskt får säpling då. Jo, det är inte helt säkert faktiskt. Men oavsett om vi kuttar ner den inte så är det inte säkert att vi får säpling ändå. Nej. Ja, vi kuttar ner skiten. Okej. Okay. Annars måste vi ta ett avgörande där hur vi ska göra med den bruna... Alltså, det kanske dyker upp mer. Vem vet? Det vet inte du. Nej, det vet inte jag. Vad gör jag? Det vet inte du. Så. Jag fortsätter neråt medan du väntar saplings då. Jajamän. Medan jag väntar saplings. Ja. Ja, grattis, Whippet. Han väntar saplings. man får så sällan saplings av de här sketna träna. Jag tyckte min mus var konstig, men jag hade ställt in fel sens. Ja, lite så det är det. Okänsligt av mig. Jag undrar om det kan finnas en kista här någonstans. Förbannat också. Pokémon. Jajamän. När kommer det officiellt i Sverige? Pokémon? Ja, alltså Pokémon Go. Det vet jag faktiskt inte. Nu måste man ju haxa sig förbi så att säga. Har inte jag sett en kista? Nej, men... Pokémon. Kanske var här. Nej. Jag har glömt vart det var. Ja, det har du gjort. You forgot it, my friend. Ska vi se här. Här fanns det också. Kan jag inte få en säpling eller två? Kan eller jag två? Inte få en säpling eller två? Det hade varit... Där kom två säpplings. Kista, underbart. Jag har ingen yxa. God, jag visste.
Fick man att du är blind? Nej, halvblind. Vars? Jag fick två saplings idag! Vi kan ju hitta kokobins i de här kistorna, visst. Ja, är du längst nere? Ja. Ja då. Okay. Och så ska vi se. Detector rail, paper rail. Åh, paper är bra! Ja, för då kan vi göra faktiskt en enchanting table. Ja. Hur många blev det? Ett papper. Åh, fuck! Då måste vi ha ett papper till. Det räcker med en för en bok. Nej, det är väl en läder och tre papper ändå, va? Är det inte tre läder och... Oj, den kunde jag också ta. Hur många chips? Chips. Hur många kister kan du ta? Två. Finns det någon roligt i dem då? Nej, som sagt, det var där pappret. Pokémon! Ja. Jag är alltid confused, men jag tror jag är... Ja, korrekt. Jag är ganska så säker på att det faktiskt är tre papper och ett läder, dessvärre. För man får ju när man tar... Ja, det är mer logiskt att det är mer papper än läder. Faktiskt. Ja, lite så är det faktiskt. Jag poppar ner. Du poppar ner. Poppar ner, poppar upp. Jag poppar ner, poppar ner. Poppar. Ska du se vad som sker? Dör, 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 dör. Poppar ett popcorn. Och hopp! Skulle vi poppa... Nu ska vi se här. Vi ska kolla var det achievements och se hur de lägger till. Jada. Achievements list. Achievements. När vi väl får enchanter så är det ju bra. Då behöver vi köra en jäkla massa med papper. Jag kan ha en väldigt bra... idé. Ja. Vadå? Om vi hittar biblioteket i dungeonen. Ja, just det. Om det finns en dungeon. Ja, det finns det ju faktiskt. I och med att vi faktiskt har hittat dungeonen. Men om det finns ett bibliotek. Okay. Det är inte så säkert. Undrar om det där är din kista. Jaha, det är här. Det var tråkigt. Vad tråkigt, knällbältet du. Jättetröligt då. Vad är det som är tråkigt nu fick jag? Ja, men jag trodde jag hade hittat ett nytt område, men det hade jag inte. Är du längst nere vid diamanterna? Nej, nästan. Alltså jag är inne i dungeonen och tänkte utforska den lite bara för att kolla. The dungeon. Kolla läget. The dungeon, ja. Ut här då. Där har vi bara den. Och det brukar inte vara något annat där, va? Oklart vad du menar, men jag säger nej på den. Nej, det är helt korrekt. Vi kan göra så här dock. Jag är också nere i... Nej, det är jag faktiskt inte. Jag är nere i spindelfarm. Är det? Vad har vi här då? En järnbrugg. Där vill jag inte in. Där är en spindel. Spindelfarmen vet jag inte, men jag är nere i den här grottan. Grottan, det gillar du väl. Illa grotta här. Jag tror jag har en kista till. Allongrotta. Och här är fan en kista i en sån här minecart. Ja, men det har jag tagit. Har du tagit? Ja. Kunde du ens komma åt den? Ja. Hur då? Den gick öppna liksom. Ja, det gjorde den fan med mig. Ja. Det ligger gulda item, block i den. Ja, du hittar en ny. Okej, okay, skitbra. Vad weird. Nu är jag full inventory. Så nu måste jag gå upp. Full inventory? Jädda. Inventory! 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 Jag har fått med Pokémon i min låda. Oj. Det har du, ja. I wish. Jag hör dig. Ja, varför gör du det för? Det är för jag är nära dig. Jag står här bakom dig, Wibbit. Ska vi se. Åh, så mycket järn jag hittar. Åh, fy fan vad vidrigt det låter när du hoppar sådär. Alltså? Det låter vidrigt, jag blir ju rädd. Jag blir rädd. Jag har inte hoppat någonting. Du hoppade på den där grejen. Jaha, du tänker så, ja. Ja, lite så tänker jag. Du, Whippy Dip, det är nog dags att säga hej då. Dock. Nej, inte redan. Jo. Vi har bara gjort två. Okej, vi har gjort en achievement idag. Ja, vi har gjort lite progress i alla fall. Nu har vi två papper. Det var bara ett papper till, då. Ett papper till... Här är en till kista. Oj, berätta mer. Alltså på riktigt. Oj! Vad hittar du? Clay! Morot, golden nuggets och en ender pearl. Åh, vad trevligt. Det var inte bara trevligt, det var underbart. Vi måste spara alla ender pearls för vi ska sätta dem i portalen. Ja. Jada, jada, jada. Helt korrekt hus. Ja, så det är det faktiskt. Correctus. Correctus. Erectus. Homo erectus. Så där.
Ja, men absolut. Vi tackar för idag och så syns vi helt enkelt i nästa avsnitt som kommer på Captive. Hur är det sånt blir? Då ska vi se. Det borde bli då på lördag. Captive borde bli då på... Ja, på lördag helt enkelt. På lördag helt enkelt. Mycket trevligt. Ses vi med mer Captive här på lördag då? Ja, på våran lördag, kanal. På lördag ses vi Captive. Ja. Så är det faktiskt. Ja. Glöm nu inte, lämna en kommentar. Tryck gärna tummen upp om ni gillar det här avsnittet. Och om ni inte prenumererar, ja då tycker jag ni ska göra det. Jajamän. Så ses vi i nästa avsnitt. Hello! Hej, hej! No hate. Ingen hat, men... men... Utan vad fan är det dummaste jag sett i hela mitt liv. Så! Kolla telefonen, känner jag. Vet hur vatten ser ut. Hur ska du göra? Ska du googla alltså? Ja, men alltså det är mer bara att man vet hur han ser ut färgmässigt. Han är grön. Han är grön och tjock. Fast han har ju en...